alltid gillat att köra lastbilar och stora maskiner, så det var väl en sak. Kranbilar blev det mest för att det är kul att röra på sig och variation. Alla typer, allt från byggmaterial till containrar till maskiner, allt möjligt. Bylund och Kokk är ett ganska stort företag i Stockholmsrådet med enbart kranbilar. Så vi har en 78 bilar, allt ifrån pickisar upp till bodbilar. Så vi täcker det mesta. Jag har använt kranen från PALFINGER i 4 månader ungefär. Innan jag hade den här så hade jag en 34 istället. Det funkar också väldigt bra. Det bästa med jobbet är att man får röra mycket på sig. Det är mycket variation. Man får aldrig samma saker hela tiden.